alla tittare, äntligen är det torsdag. Och vilka andra att fira in denna lite småkalla torsdagmorgon än med Dick Eriksson, Elias Norgren och mig, Jakob Agnell. Hur är läget idag, mina herrar? Lite varmare än igår. Ja, det är det. Lite mildare. Plusgrader kanske nästan. Plusgrader? Nej, det vet jag. Överdrivet. Du är så optimistisk som västeråsare att det är varmt och skönt. Nej, det var faktiskt kallare idag kändes det som. Är det så? Ja, det är mer inland. Ja, okej. Okay. Ja, här är det vackra, juliga Stockholm, så är ju havet och öarna nära. Så det blir ju lite annorlunda här. Vi har ett ganska fullspäckat program idag faktiskt. Att om en liten stund kommer vår kära kollega Daniela komma in och berätta om ett avslöjande Migrationsverket. Men först ska vi prata en annan grej. Sen kommer Sverigedemokraternas partisekreterare Mattias Bäckström Johansson hit för att prata om att man nu bland annat ska räkna ut invandringens kostnader till slut. Så innan vi går in på första punkten, vad tror ni? Hur mycket pengar har Sverige tjänat på invandringen? Ja, det lämnar jag till tjänstemännen. Nej, men i valrörelsen pratar man ju om att det kostade 130 miljarder per år. Oj, ja. Alltså, det blir riktigt spännande här att se vad som händer. Men mer om det sen. Men vi börjar egentligen med att både SVT och Dagens Nyheter har börjat intervjua egentligen muslimer då, som känner att de känner sig väldigt kränkta över att Jimmy Åkesson har lyft upp att man bland annat ska stänga moskéer som sprider extremistiska budskap. Och man har pratat med, man tar upp debattartiklar och det om islamister eller muslimer som känner sig kränkta över utvecklingen i Sverige. Det här fick bland annat justitieutskottets ordförande Richard Jomshof att reagera i en tweet. Vi ska se om vi får upp den här. Och jag kan meddela SVT Nyheter att det finns väldigt många människor i Sverige, såväl etniska svenskar som människor vilka tvingas fly muslimska länder, som känner stor otrygghet till följd av den pågående islamiseringen. Och det jag tänkte att vi diskuterar lite här är ju att det är ett ganska intressant spår Richard Jomshof är inne på här. Vi har ju inte sett några artiklar om människor som är oroliga för islam i Sverige. Hur kommer det sig, Dick? Ja, nej, men det är helt absurt alltså, för där släppte ju Riks en mätning från Centio som visar att 47% av svenska folket känner oro inför islam och islamism. Bara 37% säger att de inte känner det. Och Sverige är Sverige. Här borde svenska värderingar dominera. Vi har väldigt stora delar av världen där islamister och muslimer kan härja fritt och de mördar varandra hur mycket de vill. Åk till de länderna om man vill ha den typen av värderingar. I Sverige ska vi ha svenska värderingar, de värderingar som har växt fram under århundraden i Europa och västvärlden och lyckats allra bäst i Sverige med att skapa lugn och ro, välstånd, utveckling och en livskvalitet som är häpnadsväckande gentemot många andra delar av världen. Då ska inte vi anpassa oss till misären i övriga världen, utan vi ska värna om vårt samhälle och våra värderingar och den erfarenhet som har gjort det här möjligt. Och då kan inte några komma från någon annan kultur och säga att nu ska vi bli lika dåliga som de brukar vara. De säger ju i det här reportaget, flera av de här ungdomarna som de pratar med, de försöker betona att de är svenskar. Jag trodde vi hade religionsfrihet i Sverige. Jag är svensk medborgare och så vidare. Jag är svensk som alla andra. Men ändå så kommer Sverigedemokraterna och hotar vårt muslimska sätt att leva. Det är ungefär så som de försöker framea det här på. Ja, och är du förvånad över att man gör det här, att man nu ska lyfta upp de här ungdomarna? De har ju givetvis rätt att tro på vad de vill. Men har man en rätt att praktisera islam och kräva att det svenska samhället ska undfalla sig islam? Alltså, det är en ganska komplicerad fråga ändå om man tänker. Nej, det tycker jag inte. Det kan vara en komplicerad fråga. Det kan vara en komplicerad fråga, absolut. Men en person säger till och med rent av att det spelar ingen roll om ni förbjuder moskéer, för muslimer kommer ändå gå hem till varandra och be där istället. Så det spelar ingen roll att Sverigedemokraterna köper det här utspelet. Och jag tycker ändå att det är ganska intressant, för då, om det inte spelar någon roll, varför klagar de i så fall då? Nej, men alltså, religionsfrihet gäller, och det sa Åkesson i sitt tal också, men det här när man ska placka på Sverige och säga nu ska Sverige bli ett muslimskt land. Det är ju liksom den andan som vi ska tillbakavisa med all kraft och säga att det här är ett traditionellt kristet land. Vi är i och för sig väldigt sekulära, men även det sekulära perspektivet är i grunden väldigt kristet. Det säger alla som tittar på Sverige utifrån. Liksom. Så är Sverige ett kristet land, men vi ser det inte själva för att det är så impregnerat i vårt sätt att tänka. Och det är inget fel i det, utan tvärtom, som jag sa,
det har visat sig vara den bästa civilisatoriska lösningen som världen sett finns i Norden, och det borde vi värna, och andra borde ta efter oss i andra delar av världen. Det är inte så att vi ska ta hit den otrygghet och misär som finns i andra delar av världen till Sverige bara därför att några inte känner sig hemma när det är ett ordnat, fritt och i stora delar ännu så länge inte utsatt för våld. Precis som du säger, alltså Jimmy Åkesson var ju tydlig med att du får tro på vad du vill, men de här människorna, de känner sig angripna därför att de till exempel inte får bygga höga minareter. Alltså den här, ska säga, kulturimperialistiska byggnadsverk, islamiska byggnadsverk som får domdera i svenska städer. Det är lite grann det som Sverigedemokraterna är ute efter i grund och botten. Men det här tycker de människorna är kränkande. Så det är det som är så... Men jag förstår inte det. Om man är kränkt över att Sverige är Sverige, dra då dit där du kan vara icke-kränkt och där du får härja fritt. Liksom. Jag förstår inte, varför ska de vara just i Sverige? Varför? För vi har tillåtit det. Vi har ju vaggat in i dem att det är fritt att vara en väldigt... aggressiv, att det är väldigt, står fritt fram att vara en väldigt aggressiv, förespråka en aggressiv muslimsk kultur i Sverige under flera decennier. Mm, jo. Och nu är de väldigt förvånade för att nu rycks ju mattan undan från dem. Men hur mycket har det påverkat? Jag tänker osökt på det här Mona Sahlins gamla klassiska från Euroturk var en intervju på tidigt 2000-tal att ja, ni turkare har ju så mycket, jag för mig det var turk hon pratade om, att ni har ju en spännande kultur, i Sverige har vi ju bara töntiga saker som små grodorna och kanske dansar i midsommarstången. Att den här synen har ju ändå dominerat bland den politiska klassen. Mm. Att det svenska är någonting töntigt, det är någonting inte eftersträvansvärt. Hur mycket har det påverkat att vi nu ser de här schismen i samhället, skulle ni säga? Jag tror det är väldigt mycket, för jag fastnar väldigt mycket för att de här personerna i det här inslaget, de betonar att de är svenskar. De ser sig själva som svenskar, även fast de i allt väsentligt inte är det. De är inte det etniskt, de kanske har medborgarskap, men återigen en komplicerad fråga. Är man svensk bara för att man har svensk medborgarskap? Mm. Och det är för att de tror att Sverige är någonting som man kan fylla med lite vad man vill. Det enda som Sverige har, det är religionsfrihet. Det är det som, då kan man komma hit som muslim, man kan vara stå för en väldigt, som sagt, en aggressiv muslimsk kultur, bygga upp massa höga minareter som domderar över städerna och fortfarande vara svensk. Det är så de ser det. Ja, precis. Och det är just att det under lång tid har varit något fult att vara nationalist med svenska förtecken, så att säga. Det präglar ju... Ja, det brukar uppstå en diskussion kring skolavslutningar då, när elever med annan bakgrund viftar med alla möjliga olika flaggor, men ingen vågar vifta med en svensk flagga. Mm. Och det är liksom vårt självförakt i Sverige, det här pådyvlade från överheten att Sverige är något fult, eller ja, svenska värderingar finns ju egentligen inte, har ju många så kallade akademiker sagt. Och då blir det naturligtvis så att betraktar man Sverige som en tom yta, ja, då kan man ju fylla den med islamism. Vi kan ju ha Hamas här, vi kan ju ha IS här, vi kan ha vad fan som helst här, för det finns inget svenskt, va? Och det perspektivet måste, och det är ju det Sverigedemokraterna utmanar. Det är det Jimmie Åkesson utmanar med sitt tal. Ut och säga att nej, men det finns ett Sverige, det finns svenska traditioner, det finns en kultur som har vuxit fram här under flera århundraden. Och vi tycker den är, och jag tycker den är utmärkt. Jag vill ha den kvar. Men det betyder, för det är det som är grundproblemet. Många sådana här så kallade experter och sådana, de säger, ja, värnar man det svenska, ja, då är man rasist mot allt annat. Och det är fel. Värna det svenska och den svenska nationalismen. Det betyder inte att man säger någonting om någon annan. Det är bara att man säger att det här är vår. Sen får kurder och somalier och allting annat, de får fina sina kulturer i sina nationer. Men de ska inte komma på och placka på oss deras skit. En annan sak är också att sverigedemokratiska utspelet handlar i grund och botten om så här extremistiska moskéer, radikala moskéer där man är antisemitiska, där man sprider propaganda om svenska socialtjänsten och sådana saker. Och det är det som de här människorna reagerar mot. Mm. Alltså, ska man inte få stänga sådana moskéer? Tycker inte de att man inte ska predika hat i moskéerna? Att man ska få vara en slags motkraft till det svenska majoritetssamhället i moskéerna? De tycker alltså att det är okej, för nu reagerar de så starkt mot att man vill stänga sådana moskéer. Mm. Just det, precis. De gör inget försvar för att det finns moskéer som inte predikar hat. Det säger de inte, det framkommer inte i det här reportaget. De tänker bara, ni angriper moskéer, det är
universellt fel. Det får man absolut vi får inte jubla över att man dödar judar. Ja, men det, det är kränkande att man inte får jubla över att man slaktar ett litet folk i den där stora regionen som Mellanöstern är. Det är och jag tycker sådana människor, de hör inte hemma i Sverige. Det finns ingen jag tycker då, nej, jag tycker då har de inte förstått någonting om vad Sverige är, och då borde de inte vara här, utan då borde de åka ner till Algeriet eller Libanon eller vad fan de... Som sagt, problemet är ju för att svenska etablissemanget så länge har predikat att det inte finns någon svensk kultur, att man kan precis. Då kommer de hit med den föreställningen, och sen när vi plötsligt inser att det är dags att vi kanske värnar om vårt egna, då blir, det, blir de väldigt förvirrade. Vad är det här för någonting? Det här är inte landet vi kom till. Mm. Vi trodde det var religionsfrihet här. Men herre, vi ska faktiskt gå vidare. Det är en väldigt intressant diskussion det här. Men vi ska ta in vår kära kollega Daniela Hansson här nu, som har ett avslöjande om ett haveri på Migrationsverket. Så Daniela kommer in här och ska berätta lite om reportaget som kom ut under gårdagen. Varmt välkommen Daniela, för att tränga in där med den här. Alltså. Ja, berätta. Under gårdagen så släppte vi ett reportage som du har gjort där du egentligen granskar Migrationsverkets förvar i Sigtuna. Kan du berätta, vad kom du fram till? Ja, det här är ju alltså ett tips som kom in till oss. Det är en anställd på förvaret som hörde av sig. Med anledning av att de här bristerna fortfarande existerar. Och det här var ju någonting som uppdagades i april i år redan. Då var det ju en stor granskning gjord av Fokus, Henrik Sjögren. Och det här blev ju en stor skandal som utmynnade i att justitieombudsmannen gjorde ett oanmält besök på ett av förvaren som faktiskt bekräftade den här bilden. Personal som inte talar svenska, saknar kompetens, där var det uppstod farliga situationer på förvaren helt enkelt. Men också det att av 13 000 ärenden hos Migrationsverket så är det 9 000 som är efterlysta fortfarande. Och då lovade ju Maria Malmö Senegard att det här skulle utredas och det skulle ske åtgärder. Men inga åtgärder verkar skett än så länge. Alltså det som har klubbats igenom hittills är ju då att ett utökat antal förvarsplatser. Så de ska öka antalet platser. Men det som den här tipsaren inkom är ju att det här kommer ju inte fungera i praktiken. Det här utökade antalet förvarsplatser kommer inte att vara en fungerande lösning. Utifrån det att det helt enkelt sker en stor nepotism inom just det här förvaret. Att det är väldigt många släktingar som arbetar på samma... Så det är folk som är... Ja, de ska utvisa sina landsmän egentligen. Det kan röra sig om människor som inte ens pratar svenska som jobbar där. Eller har bristfällig svenska. Och så ska de utvisa sina landsmän, så blir det inte av. Har jag förstått det rätt? Ja, precis. Och det här bara fortgår. Ingenting har... Alltså som sagt, Stenegard, hon utlovade ju att det skulle utredas. Det skulle vara en departementsgemensam lösning. Det skulle ske stora revolutionerande liksom, förändringar inom Migrationsverket. Ingenting har hänt. Ingenting som haft effekt liksom, på golvet. Men hur är det möjligt, Dick? Ja, det låter ju som om det är en klan som har tagit över. I alla fall delar av Migrationsverket. Och det betyder att den svenska rättsstaten är finito. Sverige avvecklar sin rättsstat. Det här har inte längre någonting med demokrati och folkstyre att göra. Utan det är en klan, ett släktbaserat nätverk som med olika metoder nu har i alla fall kraftigt nästlat sig in i och styr en svensk myndighet. Och det får fortgå. Oftast när folk pratar om Migrationsverket i media så, då pratar de med generaldirektören eller andra höga uppsatta tjänstemän som sitter på Migrationsverkets kontor i Stockholm eller var det nu kan ligga någonstans. Men på golvet i förvaren där människor faktiskt sitter, de som ska utvisas, de människorna som ska verkställa utvisningarna, där verkar verkligheten vara en helt annan. Mm. Alltså där är det ju massa etnisk korruption. Ja, alltså det blir mer beklämmande än så här, för det som kom till mig också då var ju att de här vännerna och barndomsvänner och släktingar då som har anställts utifrån släktskap och de är samma folkgrupp så har det tagits in brottsdömda. Och de har också begått brott under sin anställning på förvaret och fått jobba kvar.
Men vad säger den ansvarige chefen då? Just de två personerna som råkar vara bröder då, de har fått gå. Men det var inte så att de fick sparken på en gång. Och den chefen då, när jag konfronterade honom, så hänvisade han mig till Migrationsverkets presstjänst. Och ja, de påstår att det här är att de följer alla riktlinjer. De följer alla riktlinjer. Men Dick, hur orolig ska man vara över den här typen av grejer? För du pratar ju här om kriminella klaner inför tre och det. Att det här myndighetsutövandet, hur sårbart är Sverige egentligen för den här typen av infiltration, om man ska kalla det för det? Sverige är extremt sårbart, eftersom vi har, som jag förut hyllade, den svenska traditionen. Men den bygger på ärlighet. Den bygger på att man utgår från att människor agerar på ett korrekt sätt. Och därför har svenska staten väldigt dåliga kontrollmekanismer. Vi har ju sett det på alla möjliga områden. Att det finns ingen kontroll, därför att myndighetspersoner utgår från att den som lämnar en uppgift lämnar en korrekt uppgift. Och granskningen av det här är minimal. Den är minimal. Och människor verkar inom myndighetssfären vara rädda att kontrollera. Det finns en kultur av att man inte ska kontrollera. Och komma då från en klankultur i andra delar av världen. I århundraden har man ju lärt sig hur man manipulerar, hur man korrumperar och nästlas in i olika sammanhang för att komma åt pengarna. Och svenska staten har ju rätt mycket pengar. Vad var det nu senast? 1300 miljarder kronor finns det i statskassan. Det är fina pengar att komma över. Nu finns det inte pengar i banker. Man kan inte låna banker längre. Då är det genom korruption och genom att nästla sig in och ta över. Och det har ju kommit larmrapporter om att kriminella gäng har tagit över vårdcentraler och skolor och allting. Ja, man måste flytta på myndigheter som ska byggas, för de kan inte ligga i till exempel Södertälje, för då riskeras det att infiltreras. Precis. Men det jag reagerar på när det kommer till Migrationsverket, det är faktiskt att den förra regeringen har ju erkänt att de försummade Migrationsverket och att det liksom mer eller mindre erkänt sitt misslyckande. Men nya regeringen, tidigare regeringen, vad är det som händer? Varför sker inte någonting? Det behövs göras nu. Och det är utökade platser, som intervjupersonen säger. De klarar inte av situationen nu på förvaren. Hur kommer det bli när det kommer vara ännu mer intagna? Men här är ju en brist att vi har det som kallas förbud mot ministerstyre i Sverige. Det är bara Sverige och Finland, eftersom Finland var en del av Sverige förr i världen, som har det. Att ministern då, du pratar om migrationsministern här, hon får inte åka ut till det här förvaret och säga rensa upp här nu. Det får ministrar göra i alla andra länder i världen. Så kan ministrar se till att ha kontroll på de myndigheterna som ligger under det departement som ministern styr över. Men i Sverige är det förbjudet. Så att det är, återigen, den svenska traditionen där är inte uppbyggd för kontroll. Så även då ministrar har väldigt svårt att tala om hur ska vi få kontroll på den här utvecklingen. För man får inte lägga sig i. Man får inte. Så det är en sak som borde diskuteras, att ta bort det här ministerstyret så att de pengar och de tjänster som finns inom ett departement eller ligger under ett departement i form av myndigheter måste politiken kunna styra ganska hårdhänt för att se till att kunna få ordning. För vem annars ska styra upp det här? JO är ju en som ska utreda tjänstefel och sånt. Men det finns inga huggtänder där, som man säger, utan det avskaffade Olof Palme. Så att det är bara om man begår medvetna fel som man kan dömas för tjänstefel. Och där har ju de borgerliga och Sverigedemokraterna sagt att man ska stärka det här instrumentet då, tjänstefel. Så att man kan, tjänstemannansvaret. Just det, tjänstemannansvaret. Ja, så att man kan avskeda. Och det finns faktiskt i 1809 års regeringsform och då JO infördes. Men som då har förfelats under modern tid. För att politiken måste ha kontroll över myndigheterna, och det har man inte idag. Men vad generaldirektören då? Den kan ju regeringen tillsätta. Migrationsverket har ju nyligen bytt generaldirektör också. Eller ska byta. Kommer ja, de fick ju Arbetsförmedlingen. Gamla. Ja, de hade bytt. Ja. Ja, ja. Men kan man inte åstadkomma någon slags förändring där? Eller går allt fortfarande på autopilot?
Men det du säger, regeringen kan tillsätta en generaldirektör, men sen är det den generaldirektören då som ska styra upp det, och ofta så tillsätts ju generaldirektörer av en annan sorts då, vänskapskorruption i de svenska etablissemangen. Mm. De glider runt, de flesta generaldirektörer har varit generaldirektör på 2-3 andra myndigheter, så de bara turas om. Så du menar att Dan Eliasson inte tillsattes för sin kompetens när han fick polismyndigheten? Det här är väl ett typexempel på en svensk myndighetschef. De är inkompetenta och har fått uppdraget av väldigt oklara grunder. Och de har ju ofta då inte integritet och kunskap att ta kommandot över sin myndighet, utan de sitter och vänder papper och skickar in då underlag som inte betyder. Vi såg ju det i Transportstyrelsen här, när man skickade ut hela svenska bilregister till Serbien och ryssarna. Den visste ingenting, hade ingen aning om vad myndigheten höll på med. Så hela det svenska statsväsendet, ämbetsmannaväsendet, är i fullständigt förfall. Men okej, jag tror att vi kan vara överens här då. Det behövs någon form av myndighetsreform. Mm. Och vem ska genomföra den? Ja, regeringen måste ju gå fram med att ändra reglerna och få någon aktör som har mandat att gå in till exempel i ett sånt här förvar och rensa upp. Alltså någon måste ha mandat att göra det. Idag finns inte det. Den avgående generaldirektören Mikael Ribbenvik heter han väl? Ja, det stämmer. Han hävdade ju att han svarade på anklagelser om att han var en aktivistchef eller en myndighetsaktivist. Mm. Av Björn Söder var det som hade anklagat honom för det, men han försvarade sig med att han agerade helt enligt lagen. Ja, visst. Men jag funderar om allting fungerar enligt lagen. Hur kan det vara så otroligt korrupt och att ingen uppföljning görs internt ens överhuvudtaget? Det var att svenska lagar inte uppbyggda på att det finns klankultur i Sverige. Och för att de redan har letat upp sig till ledningspositioner, då är det ju lite svårt. När det är de som sitter vid ledningen. Jag tänker avslutningsvis, för det är en intressant grej här. Vi har en sista gäst som ska in, men jag tänker avslutningsvis. Du sa att det här var ett tips som kom in så du kunde göra det här avslöjandet. Och hur viktigt är det att man skickar in tips? Otroligt viktigt. Det här är saker som jag känner ett stort demokratiskt ansvar att få lyfta upp. Så absolut, ser man sådana här oegentligheter som sker inom svenska myndigheter eller i samhället i stort, så skicka in de här tipsen, så lovar jag att vi ska lyfta det. Stort tack, Daniela. Så ska vi snart få in vår sista gäst för dagen här. Det blir lite rullians här idag under det. Men Dick och Elias, som ni var inne på, det är väldigt intressant med Ribbenvik till exempel, som anklagas för att vara en aktivist. Och vi vet ju, Migrationsverket har ju haft en historia av aktivistiska generaldirektörer. Hur ska man komma till rätta med det här egentligen? Ja, nej, men en anledning till att det har blivit så här som Migrationsverket, det är ju också att man har använt statliga tjänster som ett sorts integrationsverktyg. Så Morgan Johansson och de andra har ju medvetet valt att anställa människor med utländsk bakgrund för att sänka arbetslösheten i de grupperna. Och då har man ju så att säga hjälpt till att skapa den här situationen, kan man säga. Och nu kan vi passa på att presentera vår andra gäst för dagen här. Det är riktigt fullspäckat. Det märks att det närmar sig jul här. Mattias Bäckström Johansson, partisekreterare för Sverigedemokraterna. God morgon, god morgon. Ja, man kunde läsa igårdagen att nu ska regeringen räkna ut invandringens kostnader för Sverige. Det är ett av de uppdragen som blir det nya tidavtalet. 1.1 eller 2.0, lite bråk om vad det ska heta här i sak. Men en del handlar om att Konjunkturinstitutet kommer nu få uppdraget att faktiskt titta på de samhällsekonomiska effekterna av den förda invandringspolitiken. Det handlar ju om dels kostnader och intäkter, men hur har det påverkat det svenska samhället? Inte minst när det här är frågor som kriminalitet, skolresultat, skolgång, hur man konsumerar välfärdstjänster på olika bitar, och där det är intressant att veta vad är konsekvenserna utav den förda migrationspolitiken, och där man även ska titta ner på individnivå och med utgångspunkt från det ursprungsland som man har kommit ifrån till Sverige. För det här är ju ett förslag som, vad jag vet, man följer när Sverigedemokraterna började göra sina stora kommunala intåg 2000-talet och framåt. Då är det här ju en motion man ofta la i kommunfullmäktige. Nu ska vi göra ett mångkulturellt bokslut här, för man brukade gilla och kalla det för. Och då fick man ju höra att det var helt omöjligt, det går inte att ta fram de här siffrorna. Men nu ser det alltså ut som att det kan bli en verklighet, menar du? Nu kommer vi göra det för hela
Sverige, och det är klart att det är nog stressande för de som tidigare pratat om miljarder man kan göra vinster på det här, hur mycket Sverige tjänar på det. Vi hade då Arena D som hade sin rapport om 900 miljarder som vi har tjänat på asylinvandringen till Sverige, som även Socialdemokraterna plockade upp i regeringsställning, och inte minst Sandviken-rapporten och så vidare. Och det är klart att nu blir det ju väldigt svettigt för en del där empiriskt, så kommer det falla utav att vi kommer titta på att vad har det kostat i modern tid, och där vi känner oss rätt så trygga med att asylinvandring är inte en vinstaffär samhällsekonomiskt, utan det är en kostnad och ett humanitärt åtagande som kostar pengar, men som också har fått andra konsekvenser i det svenska samhället. Så ni är inte oroade över att Sandro Scocco kommer få rätt och ni ser att på pluskontot står det 900 miljarder kronor? Nej, det får vi se. Ska man vara ödmjuk kan man säga att vi får väl se när siffrorna väl kommer, men för egen del så känner man väldigt trygg i att vi har gjort ett väldigt noggrant arbete sen vi kom in i riksdagen med att använda riksdagens utredningstjänst, att använda de funktioner och vi kan få via den position vi har i Sveriges riksdag med att faktiskt då landa in i ungefär vad det kostar årligen och under en budgetperiod, och där vi återkommande kunnat visa på att det finns pengar att spara, och där har ju fler partier följt efter oss i den uppfattningen, och där vi har fått rätt i sak och troligtvis kommer få rätt i sak när Konjunkturinstitutet kommer med sin första rapport om invandringskostnader. Men den absolut största frågan jag om det här är, varför har det dröjt till 2023 när man ens gör den här uträkningen? Vi vet ju att under valet 2018 kom ju professor igen, Joakim Rist, hade ju räknat på vad asylinvandringen kostat, och det blev ju himla rabalder. Han blev ju utskälld i Sveriges Television från frågan om varför kommer du ut med en beräkning nu om vad invandringen kostar. Och sen har det ju kommit några olika förslag. Sverigedemokraterna själva, ni lanserade ju en siffra på 137 miljarder kronor om året inför valet 2022, om jag minns rätt. Hur kommer det sig att det har dröjt till 2023 att man ens tar tag i den här frågan? Nej, men det är ju verkligen en effekt av hur debattklimatet har sett ut, hur man mer eller mindre har kastat negativa epitet och anklagelser, hot och hat mot den som då har en annan uppfattning än den som har rått, där man från vänsterhåll har ju utgått ifrån hur man hoppas att verkligheten ser ut, istället för att faktiskt då börja räkna på saker, titta på hur ser det verkligen ut på riktigt, och att utgå ifrån de problem som ändå finns och som har varit väldigt uppenbara för Sverigedemokraterna. Och där vi har haft rätt hela tiden, förmodligen rakt igenom. Och det är klart att det är bättre att vi kommer bort ifrån det, och där vi har mer en debatt som utgår från fakta, från kunskap, och där vi fyller på kontinuerligt både med att utvärdera den förra politiken, men också hur det har sett ut i modern tid, för att kunna säkerställa att vi har en så effektiv invandringspolitik som möjligt, som kostar skattebetalarna så lite pengar som möjligt, och att vi försöker då maxa de positiva sidorna. Och där så måste vi ju komma ner ordentligt vad gäller just asylinvandring, och målen behöver ligga på ett netto noll under rätt så lång tid framöver. Du nämnde ju att nu kommer ju tidavtalet 2.0, säger vi då, för det var det jag skrev i rubriken här. Vad för andra saker som kommer fram här? För ser man det tidavtal som presenterades över ett år sedan, det var ju ganska omfattande reformer på migrationen, kriminalpolitiken, energipolitiken. Är det lika omfattande förändringar vi ser här nu, eller är det bara en breddning? Vad exakt är det ni har förhandlat fram? Ja, men det har ju kommit redan vissa delar. Dels så är det ju det klimatpapper, att vi faktiskt har ett gediget inflytande över klimatpolitiken i stort, och där vi ju mer eller mindre kanske då slopar alla de etappmål som har funnits och så vidare, för att någonstans ha ett övergripande ingång om att vi ska försöka nå netto nollutsläpp, och vilket framförallt handlar om att vi ska jobba vidare med elektrifieringen i Sverige, vi ska bygga mer kärnkraft för att se till att vi kan få ned utsläppen, inte minst inom transport- och industrisektor, men där vi ju framförallt är överens med regeringen om att vi ska kunna köpa utsläppsminskningar i andra länder, att det finns inget egenvärde i att det sker i Sverige, eller att vi på olika sätt straffbeskattar människor som är beroende av bilen, som bor på lands- och glesbygd, utan att vi måste genomföra de åtagarna på ett så kostnadseffektivt sätt som möjligt. Och där så kommer vi få in mycket mer en sverigedemokratisk ingång i klimatpolitiken framåt. Vi har den nya kärnkraftsdelen som släpptes, och nu kom det här delen med att räkna på invandringens kostnader historiskt, nu idag och även framåt. Och det kommer komma lite mer i närtid också, sen kommer man få helheten i alla fall. Så att det blir inga mer julklappar i soffan idag, men det kommer i närtid i alla fall. Så att jag tror till nästa vecka så kan man då sitta och prata en del om de revideringarna. Och alla de går ju i linje med de fokusområden och projekt som redan finns inom ramen för Tidavtalet.
Sen så får man vara ärlig med att det är klart att våra partier har olika ingångsvärden i sådana samtal, förhandlingar. Det finns ju också olika departement som berörs. Där måste vi ha utredningskapacitet, och där kan vi se att justitiedepartementet är väldigt ansatt. Där de har väldigt många utredningar som pågår. Där det är, jag tror det är historiskt rekordmånga redan med just när det handlar om kriminalpolitik och migrationspolitiken. Och där vi måste ju se till att i första hand få leverans på det vi redan har kommit överens om innan vi kanske lägger på ytterligare, så att vi inte sakta ner eller att viss lagstiftning tar längre tid än nödvändigt bara för att man vill addera ytterligare projekt. Utan det är viktigt att faktiskt genomföra det som vi har presenterat och kommit överens om. Men vi kan ju addera saker som förstärker befintliga projekt eller som går i linje med den målsättning som finns i övrigt. Och just den här delen är viktig för migrationspolitiken, att egentligen oavsett vilken regering som kommer på plats så är vår ingång att här kan vi skapa ett verktyg för att ändå kontinuerligt utvärdera den förda invandringspolitiken. Det är viktigt att den förs utifrån fakta, kunskap om att det kostar pengar att ta emot, och då måste man också kunna ge ett besked till folket att om man nu tar emot en viss mängd människor eller ökar mottagandet, ja, men då får det konsekvenser där man gör avkall på något annat, och vilket man rimligtvis ska kunna ha ett ansvarsutkrävande kring. Men hur svårt är det i de här tidförhandlingarna? För du var ju själv inne på det, att det är väldigt olika partier. Och ja, det är väl ingen hemlighet kanske att Liberalerna och SD kanske inte alltid ser jämnt på allting här. Hur svårt är det att få igenom, när ni sitter i de här förhandlingarna, att få igenom politik som ändå då går i en riktning som gynnar att SD består ju ungefär av 40% av regeringsunderlaget nu då. Hur svårt är det att ni får ett avkall sett till den andel av regeringsunderlaget ni faktiskt är? Jag tycker att om man tar med utgångspunkt i när det första tidavtalet kom på plats, så är det ju ändå i stort hela vår migrationspolitik, det är i praktiken hela vår kriminalpolitik och även energipolitik. Det är ju någonstans ett regeringsunderlag som har varit överens om att peka ut vissa samhällsproblem som de viktigaste som vi måste ta itu med. Sen så har man då kanske haft vissa förhoppningar från andra partier eller om hur saker förhåller sig, vad som är möjligt och man har väntat ut. Men där vi alla ändå tillsammans har kommit överens om att det här är den bästa politiken för Sverige som vi har kunnat enats om, och nu går vi framåt med den tillsammans. Och där så ska vi ju givetvis hedra den ingången det vi kommit överens om, och där vi ju är saker vi har skrivit under på tillsammans. Så det är klart att vi ska genomföra de bitarna, och där har vi ju med oss Liberalerna på alla de åtgärder som finns i tidavtalet också. Kommer vi se ett 3.0-avtal i framtiden också, eller är ni nöjda nu? Det har ju gått ett år om man säger så, eller nöjda är kanske fel ord att säga, men kommer vi se att det kommer ytterligare breda avtal, eller är det separata förhandlingar? Vad säger framtiden? Ja, nej, vi får se. En del i tidavtalet är ju faktiskt de här årliga genomgångarna där vi ska, dels handlar det om att utvärdera hur budgetprocessen fungerat när vi förhandlar tillsammans. Finns det processuella frågor som vi kanske behöver se över, men även att titta på att är det frågor vi ska lägga in i projektet eller addera nya sakpolitiska områden, och det ska göras årligen enligt tidavtalet, så att vi kommer ju ha en process nästa år också att titta på det här. Och där får man väl se inför varje sån process om det är aktuellt eller hur ser möjligheterna ut och vad finns det för intressen av att addera frågor. Men vår ingång är ju att senast i samband med valet 2026 och efter det så är ju Sverigedemokraterna antingen ett regeringsparti eller ett oppositionsparti, och det är väl nästa steg som är så att säga, den versionen som där tidavtalet går ut och istället blir någonting annat där det blir en fullvärdig regeringsmedlem istället, och det är ju det som är vår målbild och som vi kommer jobba utifrån under hela mandatperioden. Och det är klart att det är ju bättre och underlättare av att desto mer politik vi är överens om inför valet, desto lättare är det ju att vi sitter med i regeringen också efter valet. Dick, du satt här och läste. Just det, jag ställa en fråga. För att, jag förstår, och det är ju det som är regeringspolitik, det är ju att jobba fram nya lagstiftningar och liksom grunden för, som du säger, politik. Men det ämnet som vi hade uppe här tidigare, det handlar ju om hur det är utifrån golvet uppåt, så att säga. Hur ska man kunna styra myndigheter så att de faktiskt gör det de ska, att det inte är infiltrerat, korrupt och liksom går helt emot den övre nivån. Diskuterar ni någonting om det? Liksom hur uppföljningen av utfallet ska gå till? Jag tror det man har kunnat se på senare år, det är ju att fler förvaltningsmyndigheter blir aktivistiska. Man har fyllt på med personer som uppenbart har en stark politisk uppfattning men som kanske inte är partipolitiskt engagerad. Och sen så fyller man på med personer som delar den uppfattningen på myndigheten, som då blir någon form av aktivistmyndighet då, som motsätter sig kanske en förd regeringspolitik eller håller emot en viss sakfråga.
Personligen tror jag att man ska försöka förvalta den svenska förvaltningsmodellen. Den har tjänat Sverige väl genom århundraden och Axel Oxenstierna har ändå levererat någonting som jag tror vi har nytta av idag också. Problemet är snarare att vi inte har haft som utgångspunkt att vi ska rekrytera ämbetsmän som är där för sin akademiska kompetens och för att man är duktig på någonting och som då inte lägger sig i politiken, och det är snarare det vi måste se till att rensa upp i det här träsket med olika personer som då har en partipolitisk bakgrund och som agerar aktivistiskt, utan istället ämbetsmän som värnar och hedrar sin kompetens men också gör det man blir ålagd i regleringsbrev och liknande, den styrning som ändå finns från regeringsmakten och regeringskansliet. Men ett sätt att göra det vore ju att återge JO-tänder då. Liksom på 1800-talet så fick JO ungefär 20 statstjänstemän avskedade varje år på grund av tjänstefel. Men det tog ju Palme bort då, så att det går inte. Finns det någon diskussion om liksom, för att det måste ju vara någon typ av kontroll över att de här myndigheterna gör någonting. Tjänstemannansvar får man säga är ju en viktig del och aspekt i att ändå kunna hålla kontroll eller att man ändå utför det man är ålagd och att det finns ett ansvarsutkrävande att ändå göra på tjänstemannanivå och myndighetsnivå. Och det är ju någonting där vi är överens med regeringspartierna också, med finns ju tillkännagivande från förra mandatperioden och där det finns en utredning som pågår. Sen får vi se vad den landar i och ifall det är en väg framåt, men jag tror att en stor del utav den situation vi har hamnat i, det handlar ju om rekrytering och tillsättandet utav framförallt generaldirektörer, och där man kanske mer måste se till att man kommer bort ifrån den här mer partipolitiska kopplingen och där man då har partibok kanske som den viktigaste meriten när man går in i den tjänsten, och där det borde vara mer utav den akademiska kompetensen inför det ämbetet som är angeläget än just partiboken. Men när det kommer till frågan om tjänstemannansvar, vi kommer snart gå in även på opinionssiffror, men när det kommer till tjänstemannansvaret så alla Tidöpartier är ju i princip överens om att tjänstemansvaret ska återinföras. Men absolut, det ligger på en utredning och allting. Men är det här en sån här fråga som man säger som gårdsförsäljning, som alla partier är överens om det vi ska genomföra där, men sen kommer det bara inte genomföras? Jag kommer dricka en till Åbro 10,2 i livesändning om jag ser att det genomförs den här mandatperioden. Tjänstemansvaret känns lite som en sån fråga nu också. Att nu har man en majoritet, man har en regering som vill göra det här. Men så, det känns som att det går i långbänk. Det här. Vad är det som dröjer? Ja, men dels är det att det måste ju utredas då det är lagstiftning, då vår modell ser ut på det sättet i Sverige med vår grundlag, att vi ska utreda den lagstiftningen. Det kommer ett förslag till regeringen som sen kommer gå på remiss och där lagrådet får titta på den innan den landar in på riksdagens bord. Och jag tror att här finns det väl alla anledningar att det positiva är att den faktiskt utreds, vilket den inte har gjort tidigare trots att det har varit nära att ha en majoritet och så vidare. Och att det nu faktiskt finns förutsättningar för att få igenom en sån lagstiftning som blir bra. Och då är det viktigt att man kan låta det gå några extra månader, man ändå får titta igenom att hur kan vi utforma den på bästa sätt. Sen kan jag inte lova någonting här och nu, men jag tror att det är en så här bra ingångsvärde av att göra det på ett gediget sätt och att det här är någonting som vi ska vårda över tid. Och det viktigaste är då att vi kommer på plats, men kanske inte att det ska gå så snabbt som möjligt, utan att det faktiskt blir bra när den väl kommer. Och det tror jag är en viktig del i att vårda just myndighets Sverige på ett bättre sätt, och att det just finns ett ansvar att utkräva från tjänstemän och fel som begås i handläggningen av olika ärenden på olika sätt. Men om man säger att man ska bevara tjänstemannas Sverige som finns, alltså det känns som att det motarbetar lite grann syftet som man vill komma åt här, att myndigheterna är väldigt korrupta. Det finns väldigt stark motkraft till vad regeringen vill åstadkomma i myndigheterna. Ska man fortfarande kunna lita på att man kan åstadkomma resultat om man fortsätter arbeta inom systemet? Ja, nej, men en del blir ju faktiskt med tjänstemannansvar att det går att utkräva det ansvaret för mer kostnader, felaktiga beslut eller om man faktiskt har gått emot att man har ett ansvar även som tjänsteman. Men kommer vi kunna få ett tjänstemannansvar om det är tjänstemännen själva som sitter och utreder om det ska finnas ett tjänstemannansvar? Ja, det är en rolig ingång, men det är ju en politiskt tillsatt utredning kring det hela och det finns ju en uppenbar ingång. Sen så finns det ju mängder med avgränsningar att göra och titta på goda exempel, men även exempel som kanske inte fungerar i närliggande länder och så vidare. Jag tror att vi kommer att kunna landa in väl och en bra start för det. Sen får man ju alltid utvärdera lagstiftningen har kommit. Det är inte alltid domstolarna tolkar det som den politiska viljan och lagen hur det ser ut. Också, domstolarna att, är en annan fråga. Ja, nej, men det är de som kommer tolka ut en lagstiftning också när den väl är på plats. Men det angelägna som jag ser det är att vi faktiskt tar de här stegen framåt nu och att det kommer bli skillnad. Men också så kommer det givetvis det här att utse
chefer på förvaltningsmyndigheter som en viktig del också på sikt av att vi måste få bort den här ingången om att det är partibok som kanske ska vara det, den viktigaste meriten när man får de tjänsterna. Det måste vi komma bort ifrån. Vi dränerar träsket lite grann. Jo, det låter i lagom takt. Ja, och jag, som avslutningsvis så har du ju faktiskt nu nya opinionsundersökningar för december börjat komma ut efter att din partiledare Jimmie Åkesson skapar ju minst sagt rabalder kan man ju säga, både i borgerlig press och i vänsterpressen efter hans uttalande om att man ska stänga radikala moskéer, och han riktar ju en väldigt frän kritik mot islam i Sverige och även mot Socialdemokraterna att de är beroende av islamister för att vinna val. Nu har ju en Sentio-mätning kommit ut där Sverigedemokraterna går upp 1,9% sedan föregående månad. Och en demoskopmätning att, som nästan närmar sig all time high för Sverigedemokraterna. Det går ju uppenbarligen väldigt bra opinioner nu. Vad drar du för slutsatser av att ni har det här momentumet just nu? Jag tror att mycket ligger ju i att vi faktiskt vann valet om man tar sin utgångspunkt från 2022. Sen tar det alltid tid att förhandla fram vad det är det vi ska göra under mandatperioden. Vad är det för politik som ska komma på plats? Och det är klart att det har varit en liten, kanske en utdragen process. Man vill ju såklart att saker ska gå mycket snabbare än vad det kanske gör i verkligheten när man fastnar på olika saker. Men nu har vi lagt vår andra budget tillsammans med regeringspartierna. Vi har tillsatt i praktiken alla utredningar. Vi har lagstiftning som börjar komma tillbaka. Vi har rullians med det som faktiskt ska göras och där man kan se att det händer väldigt mycket när det kommer till invandringspolitik, när det handlar om kriminalpolitik, och där tror jag att det är något som uppskattas sett till att vi har fortfarande jättestora problem med konsekvenserna av den förda migrationspolitiken, med gängkriminalitet, och att det finns en efterfrågan på ännu tuffare åtgärder och att man faktiskt jobbar intensivt med de bitarna, och där så har vi väldigt högt förtroende i de frågorna. Men jag tror också att det finns en uppskattning kring att det kommer en leverans nu på löpande band egentligen fram till valet kommer det göra, och jag tror att vi kommer att vara väldigt bekänt av det, att nu har vi tillsatt många bra utredningar som kommer att komma med många bra förslag och som vi kommer kunna leverera kontinuerligt. Men det tråkiga är att det kommer ju vara att halva mandatperioden tar det ju för att utreda många av de här mest långtgående förslagen, men att de kommer att komma tillbaks och kan vara möjligt om att besluta i Sveriges riksdag just innan valet, och vilket är det viktigt att kunna visa på en leverans att vi gör det vi har lovat, vi gör det vi har sagt att vi ska göra, och nu kommer leveransen. För ser man nu i förtroendemätningar, Magdalena Andersson har ju börjat dala från sin absoluta topp i förtroendemätningar. Hon har ju legat runt 50% men har varit ganska skarpa tapp här nu efter Jamal El-Haj-skandalen. Det har ju varit Socialdemokraternas koppling till islamism och så vidare har ju uppenbarligen påverkat partiet väldigt negativt. Även socialdemokratiska väljare visar ju en rikscentrummätning är nära hälften av dem är oroliga för islam i Sverige. Så att hon har ju en väldigt svår balansgång här i den debatt som nu har kommit, och Socialdemokraterna har ju svarat väldigt aggressivt på det här att Morgan Johansson och Peter Hultqvist var ju ute och kallade er för putinister, islamofober, rasister och allsköns andra attacker. Är du förvånad över den socialdemokratiska strategin att man attackerar SD med de här? Det är ju inget nytt egentligen att ni får de här attackerna, men är det en vinnande strategi av Socialdemokraterna? Jag tror att man kommer ju förlora på det här, och nu ligger man väl lite oförtjänt högt i opinionsmätningen med att det är ju sällan man berättar vad är deras alternativ, vad är det de tycker om reduktionsplikten och så vidare. Och där har ju inte de blivit synade riktigt. De hade väl ett förslag här i sin budget att de skulle lägga den på 18% eller någonting. Det vill säga att de vill egentligen då trippla reduktionsplikten sett till vad den är nu vid årsskiftet, att man vill kraftigt höja bränslepriserna, men vilket ju inte riktigt har blivit bilden utåt. Och än så länge så klarar man sig undan rätt så mycket med att mest kasta skit på regeringen, regeringspolitiken och så vidare. Men man kommer ju in en liten svettigare bit när vi närmar oss valet, och det kanske är ett år kvar. Då kommer man ju tvingas att visa lite på att vad är deras alternativ med Centerpartiet, Miljöpartiet och Vänstern. Och då kommer det inte vara att vidmakthålla den förda invandringspolitiken eller kriminalpolitiken, eller för den delen när det handlar om klimat och energifrågor. Och även biståndet har ju varit en sån del som varit aktuella. Jag tror att det kommer inte vara en valvinnare att gå till val på att höja utlandsbiståndet och skänka bort ännu mer av skattebetalarnas pengar. Så att jag tror att man har ju den jobbiga biten framför sig, och man har klarat av den här enkla. Sen så är man ju förvånad över med vilken emfas man ändå går till attack mot det utspel som ändå lanserade på landsdagarna, som handlar ju om att
gå till frontalangrepp på islamism i Sverige med budskap som är och moskéer där man sprider just hatpropaganda med antisemitiska budskap, homofobiska budskap. Och varför just det är en viktig rättighet att få göra det i Sverige, eller på vilket sätt det skulle vara en del av religionsfriheten, vilket är ju så man målar upp det som, att det skulle stå i strid med religionsfriheten och att det är en grundläggande rättighet att just sprida den typen av hat mot olika grupper i samhället. Och framförallt då kanske de antisemitiska budskapen sätter det som händer just nu i Mellanöstern också. Och om man ser nu då allmänt på opinionsläget, så det har ju börjat närma sig mellan det rödgröna blocket och Tideblocket, men Tide har ju ett problem med att två av era samarbetspartier, Liberalerna och Kristdemokraterna, ligger ju under 4%-spärren som ser ut i dagsläget, och Moderaterna ligger ju nu på en 16%. Att det verkar ju som att det är ganska låst nu, att inom blocket så tar Sverigedemokraterna väljare från samarbetspartierna, men sen tar man inga väljare egentligen från det rödgröna blocket på något signifikant sätt. Vi ser ju det rödgröna blocket håller ju Socialdemokraterna på att checka upp sina samarbetspartier där, Centerpartiet, Vänsterpartiet, Miljöpartiet. Men vad behöver era samarbetspartier göra för att få ihop det här nu? Att det verkar som att regeringsbördan med att vi har en hög inflation, vi har problem med massinvandringen, vi har problem med kriminaliteten, allt det här drabbar ju regeringspartierna väldigt negativt. Vad behöver göras för att, ja, vill jag ju inte se att det blir ett S och SD-styre efter nästa val, och ska man ha någon majoritet för ett högerblock så måste de här partierna på något sätt börja växa i alla fall utan att kanabalisera inom blocket. Vad behöver de göra? Vad är din syn av det här? Oh, nej, men jag ska nog inte coacha dem här på soffan vad de behöver göra, men det är väl uppenbart att det har varit ett problem inte bara inför det här valet, det har ju varit så redan inför valet 2018, 2022 också, med att man är i behovet av att stödrösta inom båda blocken för att få med sig alla partier och kunna klara av att kamrat 4% ska rädda en kvar i riksdagen, och även där SVTs val exempelvis har visat på att man inte har tillräckligt med egna väljare för klaravspärren, utan man har fått stödröster från framförallt Socialdemokraterna och Moderaterna för de partier som ligger nära 4%-spärren, och där får man väl se när det närmar sig. Det är ju nästan så att det kanske även för Sverigedemokraterna kommer finnas skäl av att man får ge lite uppmaningar till stödröster. För ska man ha kass så är det ju så att i slutändan så handlar det ju inte om ifall Sverigedemokraterna skulle ha 15, 25 eller 35%. Det kommer ju vara att vi har en majoritet med partier som vi är överens om att vi kommer bilda ett gemensamt regeringsunderlag. Vi kommer fortsätta den här politiska inriktningen med en politik som vi i huvudsak är överens om, och där vi har kunnat peka ut vissa samhällsproblem som att vi har en gemensam ingång i de frågorna. Och där så är det ju 50% vi måste nå tillsammans. Och det gör vi inte riktigt opinionsmätningen idag, men vi har börjat krympa det avståndet som är mellan de två blocken, och där det är vi som leder den kampen mot att minska det och kunna få till ett övertag. Liksom det var i valet också, att vi var det enda partiet som gick framåt och som också säkrade valsegern i vårt underlag. Tror du att en del av varför Moderaterna och så vidare tappar är just för att de sitter i regeringsställning? De har den här regeringsbördan. Alltså de har ju ministrar som man kan peka på och attackera. Och så. Det blir mycket lättare för partiet. Det blir ett sänke för partiet på något sätt ifall man misslyckas. Sverigedemokraterna har ju inte det riktigt. Tror att det är... Jag tror det kan vara både och. Det är ju samtidigt som regeringskansliet och de här portföljerna innebär ju möjlighet att synas mer utåt, att kommunicera ut sin politik också, så är det ju båda delarna. Det är klart att det finns en ansvarsdel, men det finns ju också den möjlighetsdelen med att nå ut med politiken, synas mer och kunna få ett mycket större medialt utrymme också. Då kan vi se Socialdemokraterna gick ändå framåt under det regeringsinnehav man hade från föregående mandatperiod, och var ju den som var den stora vinnaren på det blocket. Så att det finns några möjligheter, men jag tror att det är för tidigt att utvärdera någonstans mitt i mandatperioden och där Socialdemokraterna har vunnit mycket stöd i opinionsmätningarna just på att egentligen bara vara emot olika saker eller säga att det är för lite. Att när det har varit skattesänkningen på bensin och diesel, så har ju de ställt sig i kön och sagt att titta vad lite det blev, ni sa att det skulle vara mycket mer, vilket skulle ju då indikera av att de kommer med en ännu större sänkning. Men om man tittar i deras budget så har det inte funnits några skattesänkningar, utan det går ju uppåt istället. Och där har man ju inte blivit synade på det sättet, men i en valrörelse då kommer ju alternativen ställas mot varandra, att vad är erbjudandet från andra sidan. Och där tror jag att många av de som idag uppger Socialdemokraterna kommer ju bli väldigt besvikna när man ser att det finns inte ett bättre bud utan snarare ett sämre bud, och där man vet att det kommer då bli ännu sämre när man ska sätta sig och förhandla i detalj med Miljöpartiet och Centerpartiet och Vänstern.
Och avslutningsvis tänker jag mig, och det är alltid roligt att spekulera att dryga tre år in fram i tiden. Sverigedemokraterna fick 20,5 i riksdagsvalet 2022. Tror du att Sverigedemokraterna kommer ligga över det här resultatet till valet 2026? Det tror jag, och vi kommer göra allt som står i vår makt. Vi har gått framåt i 9 val på raken. Det är en utveckling som är tämligen svårslaget med den typen av rekord. Vi har ökat i alla val sedan partiet bildades. Och här har vi också möjligheten att faktiskt gå framåt i vårt 10:e val på raken. Och vi kommer göra allt som står i vår makt för att faktiskt säkerställa att så blir fallet. Stort tack Mattias Bäckström. Och ja, med det sagt så avslutar vi denna härliga torsdag. Så stort tack Dick Eriksson, stort tack Mattias Bäckström, stort tack Elias, jag höll på att glömma mitt namn, det blir alldeles trötta, kaffet tog slut en stund sen. Så stort tack till alla er som orkar titta på det här idag. Glöm inte bort att gilla och dela avsnittet om ni gillar det, och ha en fortsatt trevlig torsdag. Hej då!